Hej allesammans och välkommen till en ny vlogg. Idag är det typ en flyttvlogg. Jag och Fredrik, som ni ser här, vill säga hej. Hej. Vi flyttade in i våra nya lägenhet igår. Det har hänt ganska mycket sen senaste vloggen. Och det är helt enkelt för att jag har inte hunnit. För om ni har missat det så fick jag jobb innan vi åkte här i Göteborg. Och jag var tvungen att åka hit redan i onsdags. Idag är det söndag. Och skriva kontrakt. Och sen har jag varit här då... Hjälpt till med ett flyttlass på torsdagen. Börjat jobba hela dagen på fredagen. Och så igår då kom Fredrik med ett flyttlass. Den sista. Och sedan hängde vi lite med familjen igår. Som tack, eller liksom som mysigt. För att vi flyttade ändå ifrån stora delar av vår familj. Så, eller min familj. Men det är ju din familj också, älskling. Men min familj. Så vi hängde med dem igår kväll. Och idag är dagen. Vi ska packa upp som bara den. Vi har fixat i ordning sängen. Vi har, eller jag har plockat upp lite köket. Vi har plockat lite allmänt typ. Men vi ska åka till, vad ska vi åka? Ikea och Mediamarkt. Och mat. Lite annat. Mat typ. Mat. Titta på tv, ska du göra på Mediamarkt. Ja. Vi ska köpa lite förvaringar, både till sminket. Här uppe om ni ser på de här ska det vara backar och sånt. Kökstillbehör, diskställ, för vi har ju inte längre diskmaskin. Och det är det sämsta med den här lägenheten. Ja, jag tror det. Men det går bra. Vi hittar ett system som vi ska trivas med. Det är lunch. Sånt ska vi göra idag. Så jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Och Harley är här. Vi har inte lämnat honom. Han ligger under täcket här borta. Så att ni får se honom senare. Han låg jättefint och gosade. Och jag spelade in en start på den här vloggen. Men då reste han sig och gick härifrån. Och då var mina tuttar i vädret. Så därför tänkte jag att det var då bättre att göra ett nytt klipp. Så det är dagens plan. Vi ska börja med att leta efter kaffemaskinen. Kaffemaskinen ska vi leta efter. Och sen så får ni hänga med helt enkelt. Det är lite mörkt här för vi har inga lampor än. Men Harley och husse ska gå ut nu. Eller hur, Bubbis? Ja. Är du taggad på det, Harley? Det regnar ute. Jag är ju aldrig taggad då. Väldigt taggad. Men det regnar inte just nu väl? Jo. Okej. Okay. Men spring du ut med husen nu. Jag går nu med husen. Nej. Hejdå. Hejdå. Så sur. Så sur hund. Så här ser det alltså ut just nu i vårt vardagsrum. Det är lite stökigt därför vi var ju här allihopa åt igår. Här är vår nya soffa som vi fixade igår. Här bakom står sminkförvaringen bakom de här. Det här är allt mitt smink. Jag ska visa er mer djupgående sen. Sen här inne är det ju då sovrummet lite. Men jag kör lite mer tår sen. Jag är inte påklädd än. Så jag ska klä på mig och så vi kan dra upp de här persiennerna. Så det blir lite ljusare här. Åh, gud vad mycket grejer. Så, jag har klätt på mig. Jag har tagit på mig en av mina favoritbyxdressar ifrån Boho. Den är jättemjuk och skön, så jag tror det blir bra idag. Jag ska fixa till håret så lite grann innan vi lämnar lägenheten sen. Men just nu så bryr jag mig inte. Det här är alltså vårt sovrum, jag har dragit upp persiennerna nu. Sängen kommer stå här. Vi ska ha några tavlor och dom borta på väggen här. Min dator står i hörnet där. Det här ska vi ha stora möbler. Och våran tv. Typ lådor och sånt vill vi gärna ha. För vi har inte super mycket förvaring eftersom det är en tvåa. Sen har vi då 5 stycken garderober. Det kommer bli städskrubb, linneskåp och garderobet med Fredrik. Där uppe ska vi ha mer backar. Så här inne, så ser det ut idag. Allt det här är kläder. Det tänkte jag att jag skulle försöka få bort idag. Eller i alla fall sortera idag så får vi se. Det här är alltså vårt vardagsrum. Här i hörnet kommer vara min sminkhörna. Jag har 2 stycken stora vitrinskåp som vi har byggt ihop, jag och pappa. Alltså de bruna. Och där ska jag ha allt mitt smink. Vi ska köpa organizers till den idag. Alla de kartongerna, inte de som hänger... Nu ska vi se så att ni ser i kameran vad jag pekar på. Inte de här, det var första vi släppte. Det är typ gardiner och sånt. Men i de här allihopa, det är typ 20 stycken lådor. Där är det bara smink. Så de kommer jag nog inte röra idag. För jag tänkte göra en helt egen video med smink. Men här är resten av vårt bihang. Som vi ska fylla på. Vi köpte ju som sagt en ny soffa, eller ny gjorde vi inte, nu är det grejer här då, men det här är en begagnad soffa som vi köpte på Marketplace på Facebook. Superskön, superhärlig, vi var hämtade den igår när vi ändå hade ett släp då med alla grejerna. Så här ser det ut, och för er som undrar så har jag sovit extremt bra
i den nya lägenheten. Fredrik inte riktigt lika mycket, men det är lite lyhört och han är lite mer lättväckt än vad jag är. När jag väl sover så sover jag. Här är det också då, här är vårt lilla köksbord som pappa körde hit igår, jättefint. Så vi kan ha ett så länge. För vi har inte tagit med, vi hade ett jättestort köksbord i vår gamla lägenhet som vi bodde så stort. Här är lite kvar, men köket är mer eller mindre, oj, nu ska vi se om jag ramlar här, upplockat. Alltså, jag börjar plocka upp här, alla skåpen liksom börjar bli liksom fyllda. Det är såklart, nu är det lite disk här från vi var här allihopa, vi har inget diskställ så det ska vi fixa. De här ska sorteras och sättas upp och så är det lite sånt här, ni vet, som inte har hittat en plats än. Och då som sagt, lite ska vi köpa på Ikea. Vi var och handlade lite necessities igår till exempel, så vi kan diska då. Bananer, mycket bra. Vi har ju numera bara ett litet kylskåp och en liten frys, vi brukar ha en av varje. Så det blir en liten vanekurva. Och sen är det då alla de här grejerna. Så det blir bra, där är utsikten, våran bil står där ute. Så, ja, det är inte jättefint väder idag, det pissregnade igår med, och idag med. Så, det kommer nog bli bara inomhus och sen åka till de affärerna som vi ska till liksom. Men eftersom klockan redan är ganska mycket, för att idag sov vi ut eftersom Fredrik har kört hela dagen och allt igår. Vi handlade lite igår, den här är vi sugna på att testa, den här köpte vi igår. Det här är en sån här baristamjölk, men den är gjord på oat liksom. Alltså, havre eller? Nej, inte havre. Vete eller? Ja, men alltså den är växtbaserad och den ska funka och göra med våran kaffemaskin. Fredrik brukar dricka den här annars. Jag dricker typ inte mjölk, men Fredrik gör. Eller jag dricker inte typ mjölk, jag dricker inte mjölk, utan jag brukar dricka den. Den är god. Och nu ska vi testa barista. Här står resterna från igår, det ska vi äta nu till frukost slash lunch. Sen ska vi åka storhandla någon gång ikväll och eller imorgon. Så är lägesuppdateringen, hörni. Så ser läget ut. Oj, nu hällde jag ut vatten. Så ser läget ut i lägenheten just nu. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är så sjukt mycket saker. Jag vet inte vad sakerna ska gå. Jag vet inte om vi ska få plats med saker. Men jag vet också att saker sväller mycket mer än man tror. Målet idag tror jag är, köket ska vara klart. Alltså allting som är där i ska liksom vara ihopplockat, upplockat. Och det är inte så mycket eftersom jag plockade upp 15 kartonger typ igår där inne. Och det gick väldigt, väldigt fort förresten, för kök är ändå så här, jag vet hur jag vill ha köket liksom. Så det ska vi plocka upp det sista. Möjligtvis att jag lämnar alla såna här plast, jag har två stycken stora lådor med plastlådor och bunkar och sånt. Möjligtvis att jag skiter i dem, men resten. Så att vi kan ställa in stolen och borda, eller stolarna och bordet och sånt. Sen har vi funderat lite på vart vi ska ha datorn, och jag tror att vi kanske kommer göra en datorhörna här borta. Så i så fall tror jag att vi ska testa det idag. Datorbordet är här, eller skrivbordet är här. Och jag skulle vilja få upp datorn och skärmen ner från golvet. För att vi har ju en väldigt nervös hund. Han är rumsren. Men när han är nervös så kissar han inomhus. Och jag vill inte att han kissar på datorn och sånt. Och egentligen inte på smink. Jag vill ju givetvis inte att han helst ska kissa alls. Och han gör det i perioder inte alls. Men stressen har gått väldigt bra för Harley. Det är några som har frågat faktiskt. Stressen har gått väldigt bra. Flytten har gått väldigt bra för råttan. Jag kallar honom råttan. Och det har gått superbra. Han har inte varit något stressig eller så. Själva flyttdagarna nu, när vi har stått, vi har varit massa människor, bärt in, bärt ut, du vet så. Det har inte varit så kul. Men han har fått jättemycket uppmärksamhet. Typ min syster var ju här igår och hjälpte till. Hon är ju höggravid så hon kunde inte bära något. Så hon har ju gosat med Harley och sådär. Så det har gått bra. Han har varit jätteduktig, men nu blir det lite stressigt framöver eftersom allt ska upp på sina platser liksom. Och därför så vill vi se till så. Så jag tror att datorhörnan ska vara på den här då väggen där alla kartonger står just nu, eller majoriteten av kartongerna. Där ska vi ha vitrinskåpen, de här gråa som är bakom, de här två. Och tv-bänken som är matchande som står här nere. De ska upp på den här väggen sen då. Och i de skåpen ska ju givetvis grejer upp liksom. Eller vad man säger. Men vi får se lite hur vi gör. Jag tror vi ska försöka få i ordning hörn på hörna. Här kommer familjen. Hallå mamma sätning. Hej. Var det blött ute? Var det? Husse? Inte så farligt. Inte så farligt. Gå du, husse kan ta av dig. Nej men så det är lite planen. Så jag tror att vi ska försöka få ordning på vad ska man säga, de olika hörnen. Nu försöka plocka köket i prio, kläder i prio. Sen ska vi försöka få ordning de olika hörnen. Fredrik håller på och byter planhöjden på skåp och sånt, eller i skåpet. Och jag håller på att värma den indiska maten som vi åt till lunch igår.
Eller den där åt jag ju obviously inte då. Hur går det, bubbis? Det går bra. Ta inte sönder en kopp nu. Och om du tar sönder en kopp, ta sönder en full kopp. Jag lovar inget. Okej, okay, vad bra. Så i alla fall, så jag ska, Fredrik säger, Fredrik glömde ju då mikron i Kalmar. Vad ska vi ha den stående ens? Kanske inte ska ha en mikro, vad fan ska vi ha den någonstans? Nej, det får vara ett senare problem. Fredrik glömde i alla fall vara en mikro, men det är ingen panik. Mamma och de tar med den nästa gång de kommer hit. Men jag får värma en ugn, jag har aldrig gjort det innan. Så det blir spännande. Och sen ska vi börja ta tag i livet, eller hur, bubbis? Ja. Eller hur, Holly? Fredrik fick en sån här, är den japansk? Ja, japansk. Japansk godisbox som han har haft på beställning ett tag. Och Fredrik gav mig den här. Kit Kat med sake. Oj, sake smak. Smakar du för fan prutt. Åh, oh, du är en sån youtuber, älskling. Ja. Wow, smakar skitäckligt. Och vad är det här då? Jag vet inte. Får jag äta? Open. Bra, jag är positivt. Jag insåg också att garderoberna är ju inte fixade för skit. Så att jag vet inte ens om jag kan lägga in några kläder där. Men jag ska sortera lite i alla fall. Och ta upp sånt som redan är på galgar och sådär. Oj. Så är det. Så nu ska vi äta i alla fall. Det här är resterna ifrån gårdagens indiska. Så vi ska äta lite och sen ska vi fortsätta. Var är hunden? Boven! Ja, mat. Hello kompisar! Det har gått en liten stund sedan vi pratade sist. För att vi gick på jakt efter Dos Koffemaskinos. Det heter inte DOS. Vad heter det för man säger DAS? Oklart. Fredrik hittade i alla fall. Nej! Det beror på om det är spanska eller... Det är oklart. Det är... Engelska eller... Ja. En av allt. En kaffemaskin. Det var inte... Jag sa att det var du som hittade den. Det var du som hittade den. Men det var jag. Så nu håller Fredrik på att göra en kaffe. Men du gjorde med den vanliga. Skulle du inte testa? Skulle du inte testa den konstiga? Ja, vi testar den konstiga nästa gång. Vi testar den konstiga nästa gång. Men du ska ha kaffe också. Nu i alla fall så gör Fredrik kaffe. Nu regnar det ut igen. Så inuti helvete. Välkommen till Göteborg. Välkommen till Göteborg. Det är ändå så här kul för att alla säger det igen att vädret, när folk beskriver vädret i Göteborg, då brukar de beskriva vädret i Kalmar. För det är ju två kuststäder ju. Så det brukar alltid vara typ samma. Men jag tycker nu har det bara regnat här sedan vi kom. Men vi flyttar lite grann. Men jag kom hit i onsdags. Ja. Fast det var ju jättevarmt i torsdags. Skitsamma. Nu har vi i alla fall gjort det. Jag har också gjort lite annat. Vi åt ju upp och sånt där ni vet. Och hängde och donade. Vi har fått göra om planen lite då angående kläderna. Och det är helt enkelt för att vi har ju bara de fasta garderoberna, eftersom vi inte ännu har köpt möbler till det här rummet. Men det här rummet kommer nu få en liten ändring. Allt det som är här, alltså sängen och det, hade vi tänkt att ha huvudet där. Nu kommer det bli huvudet där, för att båda nattduksborden ska få plats vid sidan av sängen. Vi har två sådana här. Och den kommer inte få plats där borta om vi ska öppna dörren. Vilket måste gå givetvis. Så den ska vi flytta dit sen. Så jag plockade upp lite kartonger här som ni ser. Och jag har också, om ni ser det, en som är öppen där, hängt in de kläderna som var på galgar. Allt det här ska ju fortfarande in, men det är t-shirtar, trosor, strumpor och sånt. Och det är ju, ska ju ligga i lådor liksom. Och det finns inga. Så just nu så känner jag mig klar med det här rummet. Jag kommer komma tillbaka hit senare idag säkerligen. Men kläder är egentligen inte det viktigaste. Nu när vi plockar upp så ska ju allt upp ändå liksom. Så vi ska försöka fokusera det här rummet lite nu. Vi ska få se om vi kan få bort... om datahörnan blir bra här. Ska försöka plocka upp lite kartonger. Sen måste vi försöka flytta bort kartonger för att vi ska kunna ställa vitrinskåp, tv-bänk och sånt på sin plats liksom. Så det är lite rörigt, men det är lugnt. Han är lite orolig tycker jag. Är du det, bubbitén? Tycker att du är lite... Han springer runt och jämrar sig lite idag. Men det går bra. Det regnar ute också, så det är lite svårt att motionera honom, för han vägrar ju gå när det regnar. Så är det. Men det är i alla fall planen nu då. Så jag har fått omstrukturera det här. Men jag ska börja med att plocka in saker i vårt badrumsskåp. Det tänkte jag börja med nu. Fredrik håller på och möblerar i vardagsrummet nu. Jag fick ta en break för att en stol attackerade mig. Jag kan inte visa er så mycket. Men jag har ett sår där nu. Det kommer bli sjukt blott. Den slängde sig fram till mig. Så jag fick sätta mig ner en stund. Fredrik har byggt det lite. Jag har satt på ett avsnitt utav vänner nu. Och jag står i köket. Jag ska plocka upp lite kryddor. Så att jag får bort lite mer kartonger. För det är typ... En utav få saker som vi har tagit med i matväg, eftersom vi nu då bor så mycket mindre, är kryddor och sånt där. För att vi har liksom samlat på oss kryddor från hela världen. Och det vill vi ha kvar givetvis. Så sånt ska jag plocka upp. Jag ska försöka få bort lite kartonger så att vi kan ställa upp matsalsbordet och så. Här inne ska vi förresten övrigt måla om sen, men vi rentar det nu mitt i flytten. Så att ni vet.
Så det ska jag göra nu. Så att, fan vad ont det där gör. Det där kommer göra ont många veckor alltså. Piss, piss, piss. Nu kör vi igång. Så svårt att vlogga när man plockar lite här och så går man och plockar lite där. Vi har i alla fall plockat upp kryddor och fyllt det här skåpet. Det gick fort med så här kryddor och sånt. Jag ska göra i ordning, det är lite mer känd, men alla typ så här korgar och sånt är fortfarande nedpackade. Just nu så är målet att jag ska försöka få bort det här. Fredrik ska böga upp lite grejer på förrådet. Vi har ju ett ganska stort förråd längst upp i det här huset liksom. Så Fredrik ska få bort det. Så målet är nu att vi ska få så att vi kan ställa upp bordet i det. Det är inte så många kartonger kvar här. Där borta är ett litet hörn som jag inte riktigt vet vad jag ska göra utav grejerna. Så de kan få stå kvar där sen. Men jag ska liksom försöka få upp då själva bordet i planen. Och Fredrik håller på här nu för fullt. Han plockar i ordning inför förrådet. Hur går det, älskling? Bra. Vi ska gipsa fast, tänkte jag säga. Vi ska sätta fast skåpen i väggen sen. Men vi måste bara vara säkra på att vi verkligen ska ha dem där de sitter liksom. Eller så. Så att det blir bra. Så vi får se. Det blir nog bra, tror jag. Nu börjar det ändå bli lite mer organiserat kaos. Jag har plockat upp här, ser ni, vi har ställt upp bordet. Eller jag har gjort. Jag ska bara in de här stolarna och det därifrån nu. Snart blir det lite lättare att visa och sätta er på stativ och flytta runt er när det inte är riktigt lika mycket grejer. Fredrik har bärt upp en himla massa i förrådet. Här sitter Fredrik nu. Vi pratade lite precis. Vi ska åka till... Bas, med det mat, Ikea. De tre. Inte mat nu. Vi kör inte mat den här svängen. Utan det gör vi kanske ikväll. Annars så bara småhandlar vi på Hemköp en dag till. Och så åker vi storhandlar snart. Så här ser det ut nu. Där är planen att de ska stå. Inte riktigt så. De ska isär lite och så. Men där är planen och så tvn emellan då. Och så ett soffbord sen. Och soffan då. Frågan är, Fredrik. Vi skulle kunna ha soffan lite längre fram om man vill. Och ha någonting bakom soffan. Mm. Det står så att tänka på. Vi får tänka på det när det börjar bli. Du vet, när vi börjar få bort lite mer grejer. Harley sitter och vaktar pallen. Hur känns det, Fredrik? Börjar det kännas lite bättre? Jo, men det känns bra. Känns bra. Här är våran glob som vi ska ha någonstans. Som det står Sovjetunionen på. Den är rätt gammal, men den är fin. Den är fin som fan. Den är typ 70-talet. Mm. Jag tror den är äldre. Vi tittade där någon gång. Det står någon stämpel under, tror jag. Okay. Super, super fin i alla fall. Den men är gammal. Ja, men vi måste byta elsladden ju. Mm. Så. Ser det ut just nu. Så jag ska gå och göra mig lite fräsch. Eller först ska jag ställa in de här stolarna och det. Sen ska jag göra mig lite fräschare i alla fall. Deo kanske i alla fall. Vad tror du, älskling? Ja. Lite deo kanske. Ja. Och sen ska vi då åka till dem där. Och då får ni givetvis följa med när vi åker och kikar tv, lite uppsättningar. För vi måste sätta fast de här golven. Jag vet inte om man hör. Men de är jättegamla liksom. De är nog aldrig gjorda något med sen de här husen byggdes. På 30-talet byggdes det så. 30? Ja. Shit alltså. Och jag tror aldrig att de är gjorda med liksom. De är väldigt knakiga och väldigt snea. Så att alla såna här skåp måste sättas fast. För att Moa och de kommer vara här väldigt mycket, mina syskonbarn, alltså Moa, Freja, så Freja är ju bara några veckor än så länge, men Moa är snart 5 och hon är på allting i hela världen. Så att allting måste, och så hunden och sånt givetvis, men allting måste sättas fast. Så det ska vi köpa grejer till så att det gör innan vi kan plocka in någonting i det. Sen tror vi att vi ska ha datorhörna här i hörnet. Vi tror att det är hållbart, vad tror du, älskling? Ja. Du tror det, eller? Mm. Ja. Fast det beror på om vi flyttar fram soffan, kanske vi kan ha en större datorhörna där bak. Vi får se. Vi får se hur det blir. Men det är planen nu i alla fall. Så nu verkställer vi. Nu sitter vi i bilen. Harley är med i baksätet. Han har en liten bur. Var ska vi, Bubbis? Högsbo. Var ligger det? Typ Västra Frölunda. Jag vet inte. Jag vet ingenting. Jag vet inte. Som sagt, jag kan ingenting om Göteborg. Pinsamt nog. Fredrik kan lite mer än mig. Men inte mycket heller. Så det blir spännande att bo här. Så är det. Vi ska åka. Vi börjar med Mediamarkt, eller? Ja. Hoppas att vi kan hitta en bra tv som han är nöjd med. Har du kortet med dig, Mediamarkt? Ja. Bra. Så att, det ska vi göra nu. Det regnar ute. Det är... Som alltid i Göteborg. Inte så skönt väder, men vi kör Mediamarkt i alla fall, börjar där. Så får vi se vad som komma skall. Jävligt ont i min fot eller så med skor. Så att jag tog bara foppatofflorna. Strumpor i foppatofflorna med.
Så extra sexigt, eller hur, älskling? Alldeles perfekt. Perfekt. Fort, innan vi ska betala. Vad har du köpt? En TV. Är du nöjd? Ja. Vad blir det för TV? 65 tum Samsung. Vi står i kassan nu och ska betala. Känner du det bra? Mm? Ni får se den sen när vi kommer. Ja. Jag sitter i bilen. Harley sitter här just nu. För vi får inte in buren. Här är vår nya TV. Fredrik försöker att montera ner buren lite snyggt. Jag vet inte hur mycket ni ser, men liksom demolera den lite så att den går in i bilen. För TVn fick precis plats. Så jävla gött. Så Harley, som aldrig brukar få vara i bilen lös, han är här nu. The party. Han ska sitta på golvet när vi kör. Men det är ju inte långt hem i alla fall. Hur går det? Det går bra. Så, en styck bur. Så, då får hunden det där. Då ska ni få se tvn sen när vi kommer hem. Nu har vi bärt in tvn, den står i köket. Vi har stängt in där lite. Harley får stanna hemma nu, vi har rastat honom lite grann utanför. Och så ska han får ligga kvar och sova lite. Så ska vi åka till Ikea och det, eller hur, älskling? Ja. Så nu åker vi, är du redo? Mm. Let's go. Vad gör vi nu? Det är ingen intervju-vlogg, älskling. Nej. Nu är vi på Ikea. Och vi går här, det är lugnt och stilla. Vill du berätta för vloggen vad vi ska köpa framförallt, Fredrik? Nej, för det du är inte så mycket. Men diskställ, tvättkorgar. Vi ska kolla soffbord, det är inte säkert att vi köper, men vi ska kolla soffbord. Vi ska kolla på lite byråar. Ja, vi ska lite lampor. Lampor, ja. Och så är det mycket sådana här små grejer. Nu är vi framme vid soffbord. Så det är väl nästa, du vet, så här grej som vi egentligen behöver. Nej, det kommer om en stund. Men för att vi har inte haft något soffbord innan, för vi har haft så trångt, eller vad man säger. Så det ska vi titta på nu. Jag sitter lite ner, för vi sitter och diskuterar. Ska vi se er. Vi såg nu att de här Hemnes som är då, de är nedsatta 20% med alla vita. Och vi är ju inte så mycket för vitt, eller hur, älskling? Nej. Och då finns det då lite olika varianter. De här som är rätt höga då. Den här dubbelbyrån, eller vad man säger. Som är lång. Och sen är det den här, jag kan visa den här sidan. Och det är den här tre då. Men vi funderar på de här. Eller de standard Malmbyråerna, du vet, som är här borta i hörnet. Vi får se lite, vi kanske inte ens köper idag. Det är stor chans att vi inte gör det. Men det vore rätt gött att kunna trava in saker som ska vara i lådor. Mycket försvinner fort då ju, eller hur? Det här är ju också Hemnes ju. Ja, det är samma, eller? Jaha, nu är vi då på lampavdelningen. Och som ni ser så har vi eskalerat shoppingen fort. Eller hur, älskling? Ja, det kan man ju säga. Är du rädd? Nej. Lite, du ser lite rädd ut. De här korgarna, ja, lägg du den där, jag ska visa dem bara, är planen att jag ska ha i sminkrummet. Och blir det inte bra så är det bara att lämna tillbaka dem. Vi tar inte bort alla lappar liksom, men jag tror att det där kommer bli bra. Vi har köpt lampa, vi har köpt de här gröna här. I sovrummet, fast mellanstorleken. Och massa annat som ni ser. Så det kommer bli jättebra, eller hur, älskling? Ja, och vi skulle bara hit och köpa ett diskställ. Vi skulle bara ha ett diskställ, ja. Hur glad är du över att det blir mer? Du tycker det är kul. Jag tycker att det är extra roligt, för att jag och Fredrik alltid sagt det, att hemma i vår gamla lägenhet, det är liksom bara en förvaring och alla grejer. Nu ska det här bli ett fint hem. Eller hur? Och ännu mer grejer. Vi hade så lite saker med oss, så vi köper några till. Tycker vi. Bra! Nu ska vi gå och hämta den lilla bokhyllan vi ska köpa i alla fall. För att ha i köket. Och du tror att vi har plats med den på vagnen? Ja då. Ja, visst. Inga problem. 9-26. 26, ja. Jag tror att det var det. 21, 24, 26. Du är så duktig på att räkna. Den ser tung ut. Åh nej. 2 på 3. 27. 199, där uppe. Lavia. Den är väl inte så tung. Du har en vagn här. 14 kilo. Du har en vagn här, vi kan ta den. Vill du ha hjälp?
bilda alltså bilen igen. Vi ska få in den här bokhyllan nu, men det fanns plats där, eller? Ja, ja. Du får ha den i knät. Jag får ha den i knät. Okej. Okay. Var det en bra skånsk dialekt, älskling? Det var väl bra? Jag tror du får öva lite mer. Aha. Jag tyckte... Vi tror att vi inte går i Skåne. Ja, nej, det gör vi verkligen inte. Jag tyckte att det var duktigt. Fick vi en den? Ja. Party! Nu är vi hemma! Holly här, han äter mat. Jag ska bygga upp den här badrumsgrejen direkt så jag kan ställa den i duschen. Så att vi kan plocka upp en hel låda som står här utanför i hallen. Fredrik, vad skulle du göra? Sätta lampor? Sätta upp lampor. Sätta upp lampor ska Fredrik göra. Så, jag ska visa er dem sen vilka vi valde när de sitter uppe. Super, super fin. Men nu ska jag bygga upp badrumsmöblen. Nu, så ska vi testa den nya Oat Drink Barista. Och vi vet inte riktigt, nu ska vi börja med att starta vår kaffemaskin. Jag vet inte, Fredrik vet inte om det kommer gå att göra det i vår kaffemaskin. Vi har ju en sån här mjölkskummare som är, men vi lär ju inte förstöra någonting. Så att vi ska testa och se om det är gott. Testa och göra en liten latte. Nu är den snart klar. Man kör alltså ner sånt här litet, jag ska diska av den här sen, jag sätter den bara här så länge. Och så skummar den mjölken. Och sen så kommer ut en latte macchiato. Så nu ska jag gå med den här till den här som jag lever med. I alla fall hälften av tiden. Inte Harley alltså. Utan Mr. Hall. Varsågod, nu ska du få testa. Luktar som en latte. Jag smakade lite på baristamjölken. För att jag skulle veta. Den var väldigt söt. Jag tänkte precis säga det, den var väldigt söt, ja. Men var den god? Ja, det var den. Gott skum. Hade du kunnat ersätta den? Om du nu liksom, nu är den som finns, lattemjölken finns inte mer. Det var gott bra. Ja, inga problem. Oh, nu var det länge sedan jag vloggade igen. Just nu håller jag på och plockar upp fin, alltså fin porslinet kan man säga så. Fredrik har bultat fast de här i väggen nu så det blir bra. Han håller just nu på att sätta fast tvn på väggen in i det rummet. Och under tiden som man gör det så håller vi på att plocka upp det här. Så vi får bort lite kartonger hela tiden. Målet hela tiden. Och sen tror jag att Fredrik vill, så fort jag har gjort det, sätta upp tvn här ute. Och det förstår jag att han vill. Och då tänkte jag fixa det här hörnet så jag kan få igång datorn, tänkte jag. Så det är vad vi gör nu. Jag vet att det blir lite hoppigt, men alltså jag orkar inte vlogga så mycket mer. Jag kommer låta er vara med lite stund. Och så ni får se hur det blir idag innan vi går och lägger oss. Och så får vi helt enkelt se hur det blir, men jag tror att det blir bra. För det känns bra. Det är de här skåpen som jag ska ha sminket i. Jag och Harley har precis varit ute på en promenad. Han busig nu. Nu har vi gjort det. Jag ska plocka någon kartong till strax, alldeles strax. Men nu är det bara de här kartongerna kvar. Och det är inte speciellt många. Det är ungefär 12 stycken. Fredrik ska plocka upp tvn nu, den nya. Jag hjälper honom givetvis. Vad är det, älskling? Vad vill du ha? Det är godis till ha. För jag ska plocka upp den nya tvn då. Och jag ska givetvis hjälpa till nu. Så jag visar er hur det ser ut när tvn är igång. Och sen så visar jag lite hur det ser ut i lägenheten. Och sen säger vi godnatt. Så jag hoppas ni är taggade på hur det ser ut efter första riktiga flyttdagen. Och vi har hunnit sjukt mycket med tanke på att vi har varit iväg i flera timmar. Typ 4 kanske sammanlagt. Var vi iväg i 4 timmar? Det var vi va? Ja. Oh, det här var jättesvårt med en hand. Nu är vi klara för idag. Nu ska vi klara oss och gå och lägga oss. Käka lite kanske först. Sängen har vi flyttat på nu då. Så nu står sängen mot den här väggen då. Fredrik har satt upp tvn. Så duktig. Jaha. Våra nya lampa. Imorgon så kommer de nya gardinerna upp. Här är då alla kläder och sånt så länge. Som vi måste ta tag i. Men det blir om några dagar. Nu vet jag att det är ganska mörkt. Men här inne har vi inte ännu satt in någon lampa. Så här ser det ut nu då. Nu är det lite stökigt igen då. För vi ville ha en gång här ordentligt. TVn är på plats, den är enormous. Fredrik har installerat den och allting, den är klar. Här är lite kartonger, som ni vet. Vi har plockat upp sjukt mycket dock. Lite tavlor, jag har fixat mina grejer där. Datorn och så fixar jag imorgon. Hallen är tom, badrummet är klart. Köket är mer eller mindre klart, det är bara skräp och sånt här just nu. Och sen ska Fredrik bygga ihop vår nya hylla då som vi köpte idag på Ikea. Så den ska stå borta i hörnet någonstans. Och då ska de här kartongerna som står här i den hyllan. Så det är därför det är lite stökigt. Men annars så är det så här det ser ut.
Och jag måste säga att jag trodde inte att vi skulle hinna så här mycket på en dag. Jag är väldigt, väldigt chockad. Harley är väldigt, väldigt trött. Det är matte också. Och husse med, tror jag. Så, jag vill bara tacka för att ni tittade på den här långa vloggen. Hoppas att ni tyckte att det var roligt. Det kommer några fler, tror jag. Om ni vill se det, glöm inte bort att lämna en kommentar i så fall. Och som sagt, vill ni se när jag plockar i sminket i de här. Jag har bara ställt in lite skit här nu. Så jättegärna, skriv det så att jag vet det, så lovar jag att filma det. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!